Lovar du att inte röra Lena mer? Säger du att inte röra henne mer så ska jag släppa dig nu? Jag säger, jag ska aldrig göra så med er aldrig så sant jag lever. Finns det öslare karkreatur än den som slår ett fruntimmer? Du är en skam för hela kongakompaniklangen. Skäms du inte när Lena ber för dig? Jag ska aldrig slå mig. Aldrig. Den här, du Johan, har du använt för sista gången, kom ihåg det. Vad ska ni hen? Ja, vi är bjudna till Klangen så dansa. De har väl inte börjat än? De har både börjat och slutat. Så ni kan gå hem igen. Här blir ingen dans mer. Ge er iväg! Odlingen bort ett skogslycka har varit en välsignelse. Haren har kommit så fint i år med. Hoppas på 50 travar. Blir det köper jag en höstgris. Ja, pojkar. Det gäller att lägga i. Nu när både Gösta och Axel arbetar borta. Då har vi rågen. Rågen på lilla lycka bör ge 10 travar förutom det vi har här. 10 travar. Låt den se nu, 10 travar, en halv skeppa per trave. Gör 5 skeppe, jag kan säga nära en tunna. 5 skeppe? Det är inte så dåligt. Det blir mjöl till 10 stora brödbak. 12 stora kakor i varje bak. Det där, ja. Nu biter det bättre. Nej. Jag ens aldrig räkna ut något. Rogen kan bli förstörd och gro i vätan. Eller så kan den brinna upp i lådan. Asken! Asken! Johan! Asken! Asken! Följ med hem! Har det hänt något? Följ med hem! Nu genast! För Guds skull, vad är det, Johan? Det är Lena. Jag saknar henne när jag kom hem. Jag letar efter någon. Vad har han gjort med henne nu då? Jag letar efter henne. Och jag hittar henne. Kom, snälla söte Rask.
Nej! Vinden! Hä? Och vinden! Lina! Klang. Hör du klangen? Du har väl inte slagit henne sen den gången i våras? Du minns väl vad du svor då? Jag kommer nog ihåg. Jag har inte rört Lena sen det. Har jag inte? Det var tur för dig. Nu. Att du har lite ord. Du kan tro mig ganska. Om Lena hade levt så hade hon kunnat vittna till sig sant nu. Jag får skicka bud efter länsman. Så han får ta ner henne. Kan inte lämna mig här, Aske? Det kan du inte! Du får komma med då. Jag ska ta hand om kreaturen för dig sen. Kom nu. Ja, kom nu. Jag sover i min stuga med. Jag får inte vara i fred. Inte vara i fred? För vem då? Det är sånt äskligt oväsen uppe på vind. Det låter som en människa håller på att kvävas där uppe. Och när jag hör det kan jag inte andas. Och jag har inte fått en blund i ögonen på 3 eller 4 nätter. Och jag vet mig ingen råd. Har den döda något otalt med dig? Jag ljög för dig när Lena hade hängt sig. Jag stod där och ljög. Gud hjälper dig, karljävel! Du hade släget henne och du stod där och svor. Du tog den döda till vittne på dig. Ja, jag hade släget henne flera gånger. Så det var...